Perra, laget är tillbaka idag. Hur har dagen sett ut? Ja, dagen har sett ut enligt följande. Vi hade ett samling klockan 9 och hade ett kort möte om hur de kommande veckorna kommer se ut. Och sen har vi haft ett styrkepass på en timme ungefär, lite drygt. Lunch. Och nu körde vi en uthållighetsdel på 25 minuter. Så att veckorna kommer väl se ut så nu, de första två. Kommer vi väl ha gemensamma. Och sen efter de tester vi gör kommer vi se vad folk behöver jobba extra på. En del kanske behöver extra uthållighet, då får vi göra det. Och en del behöver extra styrka, då jobbar vi med det. Och någon kanske är fullärd så att han kan ju då välja vad han vill göra lite grann. Men det kommer alltid finnas en obligatorisk del. Sen finns det en individuell del som utgår från att täppa till luckor. Hur tyckte du det såg ut idag då? Ja, det ser väl så väl okej ut. Alla så naturligtvis är ju inte fulltränade, det ska de inte vara den här årstiden. Men nu har vi varit lediga en stund. Så att vi börjar ju nu. Jag tycker vi börjar på en hyfsad nivå. Så att vi ska ta oss dit vi vill ha alla spelare. Det är, jag förstått, det är tyngre lyft och mer träning nu då än under säsongen i syftet att bygga upp dem, eller berätta? Ja, framförallt tränar vi mycket mer. Under isäsong så är det ju kanske då 3 pass i veckan. Sen är det ju matcher, 3 stycken. Sen är det en ledig dag. Nu är det ju ledigt på helgerna, men sen är det ju 5 stycken styrkepass och 5 stycken pass av någonting annat som kan vara uthållighet eller det kan vara bollspel eller det kan som är också en uthållighet såklart, men då är det 5 pass av något annat också, så att det blir mer, mycket mer träning. Så att de här veckorna på sommaren som är beroende på hur långt man kommer, nu fick vi börja lite tidigare än vad vi hade tänkt oss, så får vi ta hand om dem, men de veckorna är ju väldigt viktiga för vad som, eller hur den fysiska statusen ska vara under säsongen. Så det som inte görs på sommaren är svårt att ta igen. Du har ju gjort detta länge, många år. Ja. Förändrar du dig från något, eller har du nya grejer som kommer in? Ja, det får man väl göra lite grann, men det är egentligen fortfarande samma. Människokroppen har sett ganska lik ut i många år. Så att man ska vara uthållig, man ska vara stark, man ska vara spänstig. Man ska ha power, man ska vara massa saker, så att det finns olika vägar dit. Men hjulet är redan uppfunnet och ingen tror längre att jorden är platt. Kör vi på det, tack. Tack.